Hej. Jag har en asdålig väska. Tack. Nu är semestern slut. Nu börjar jobbet igen. Och vi är på väg upp till Skellefteå då. Kriga. Nej, Danis där var. Ja. Hej, hej Danny. Vad fin du är idag. Ja. Ja, vi har min brorsa med idag. Knut. Som ska köra mig ner till Bohuslän efter giget i Skellefteå. Det är typ 100 mil. Gött. Spela på ett bröllop idag.